Salafis anser inte att man ska betala skatt, att det är haram att betala skatt till och med. Så då blir det så att det är lättare att böja på lagarna och bryta dem i vissa västerländska länder. Den moderna wahhabismen och salafismen som har kommit från Saudiarabien, de har kommit med oljepengar, de har kommit med dollar, de har kommit med miljarder och spridit deras ideologier i hela världen och köpt upp mark och moskéer och lagt in en massa böcker överallt i dessa och skickat lärare och tagit studenter in i Medina och Mekka där de har lärt sig den här wahhabismen och skickat tillbaka dem med den här mentaliteten. Speciellt för systrar ska ni veta. Systrar som har varit i den här miljön har gått igenom katastrofer alltså. Katastrofer. Alltså, om ni bara visste. Hemskheter. På grund av den här salafismen. Utan tvekan, därför att man har använt fatawa ifrån stora salafishior. Till just det här, till att man ska kontrollera den här kvinnan. Så mycket som det bara går. Mentalt, känslomässigt, sexuellt, allt möjligt. Som många av er redan vet, och som har lyssnat på mig och följt mig nu de senaste gångerna, så har jag ju suttit i fängelse i 2 år, 24 månader för att vara exakt. Kortfattat, det handlade helt enkelt om ekobrott. Jag ingick i en form av mindre grupp som inte betalade skatt till staten. Jag och kanske 12 andra personer eller 10, jag vet inte. Det var en grupp i alla fall. Jag behöver en lägenhet och du vet, jag har inte inkomst, jag har inget jobb, kan du anställa mig? Och han säger, men jag kan fixa ett papper till dig och du vet det här. Man fifflar lite grann helt enkelt. Vi pratar om muslimer som bor i Sverige, bor i väst, kommer inte lämna det här landet. De kommer bo här. De har inte möjlighet att göra hijra, som ni säger. Så vad ska de göra? Och muslimer, mashallah, de föder många barn, yani. Mashallah, det är helt okej okay för mig, inga problem. Föder mycket barn. Jag har själv 6 barn, yani, alhamdulillah. Så CSN blir haram. Haram, du får inte ta CSN, för det är ränta. Jag gick dit och träffade den här mannen. Uppenbara sig att den här mannen är någon. Jag har aldrig träffat han, sett han och så vidare, men någon typ viktig person inom jihadi-miljön. Och han, sen fick jag veta, var involverad i terror och al-Qaida och sådana saker. Och det var jag träffade många sådana som har varit involverade i terrorism och al-Qaida. Jag har träffat dem och suttit med dem, pratat med dem och så. Det finns en grupp människor som tycker att det är halal och typ stjäla ifrån staten, sno saker hur som helst och beckna och häleri, sälja stulna saker, jobba svart bara. Man måste bryta mot lagarna för att lagarna är oislamiska, det kommer från demokratin och sådana saker. Så arabbutiker och det är sådana här frukt och grönt. Alla så här, de säljer frukt och grönt men under kassan så har de massa andra skumma saker, typ konvikort. Han säljer jordgubbar och mango och tomater och gurka och konvikort.